Och idag så ska vi göra det stora fantatestet. Precis, vi ska gissa fantan. Mm-hmm, och jag ska få vara domaren. Okej, vi ska ha såna här fina saker på oss. Så att, och jag ska inte se någonting. Mm. Och ni rättade oss sist, för vi tog av oss bindlarna varje gång förra gången också. Så nu kommer vi inte göra det, så att vi ser vilken ordning eller vad som finns liksom. Det kommer gå till så här, att jag kommer ge er varsin dricka, inte i den här ordningen, utan det kommer vara en blandad ordning. Mm. Och ni ska helt enkelt gissa vad det är jag ger er. Alltså jag tror ju att jag vinner, som sist gjorde jag inte det, men... sist vann jag, så typ, vi får se vad jag tror. Alltså jag tror jag kan... Är du bra på Fanta? Dricker du mycket Fanta? Nej, jag gör ju inte det. Jag dricker typ vanlig och exotik. Sen har jag inte smakat på någon jag annan. Jag tycker den här är godast. Orangina har jag smakat på. Men du dricker inte heller mycket. Nej, jag dricker, om jag dricker någonting så är det cola. De här lär ju vara lätta att känna igen vilken som är vilken. Men jag tänker så här. Det här är blåbär till exempel. Så det borde men svartvin, blåbär och blåbär. Alltså det känns... Blåbär. Det känns som att de kan så här smälta ihop. Det beror på hur de har smaksatt det, bra eller dåligt. Så här. Och ska vi kanske öppna alla först? För annars hör vi ju om du skruvar upp korken eller om du... Fasen vad smart, Moa. Det är därför vi har den här idag. Ska vi dyka in i det här eller? Mm. Jag sätter... Ja, du får justera den där. Åh, jävlar! Gud, jag bara hörde att du knäppte. Alltså, bra det här. Hjälp! Jag verkar inte se det. Det här är ju läskigt. Ja, det var skitläskigt. Var du på den här sidan? Ja. Jag fattar. Ja, det var ju också så här fel öra. Jag hade knäppt bara... dig i andra. Okej, här du. Visst är det läskigt? Ja, nu sa du bara för det. Jag litar inte på Emma som knäpper i öronen. Nej, du vet, det kan komma och dricka över dig eller vad som helst. Alltså, jag har ingen aning vad det här är alltså. Nu får ni smaka. Okej, vad tyckte du? Gud, vad äcklig. Ja, det var ingen god. Därför vet jag vilken den är. 1, 2, 3. Svartvinbär. Mm. Alltså, jag är så taggad nog att jag ska krossa dig på det här. Alltså. Det är det va? Ja. Jag tror snarare det kanske blir tvärtom. Okej, Moa, kan du berätta en rolig historia om dig själv? En rolig historia om mig själv. Det är jättesvårt, men jag kan säga någonting som jag älskar. Alltså jag har lite fetisch för det här nästan. Oj. Jag älskar att kolla på videos när folk klämmer finnar. Ja men fy fan vad äckligt alltså. Hon är också, hon ska såhär pilla i mitt ansikte och klämma finnar. Jag fattar inte. Ja men det är såhär grejer, jag kan inte låta bli. Men jag ser att han har en finna så jag kan men inte. Men vad är grejen med det? Alltså så här. Det är så, det var härligt att se hur det bara korvar ut sig. Man bara, men det är ju äckligt. Man vill bara rensa bort skiten liksom. Oj, det är så gult och äckligt. Va? Gud vad jag... Ja, det är en luring! Vi har ju så många att välja mellan här. Det är så många. Det smakar ju något helt annat än vad jag trodde, tror jag. Alltså jag vill ju själv smaka sen. Jag är ju såhär jättenyfiken. Jag kommer smaka igenom. Eller är det alltså? 1, 2, 3. Ikas. Fuck. Åh, oh, det här är... Ikas apelsindrick eller vad det heter. Nej, det här är inte rätt. Tror jag inte någon av oss har haft. Gud vad dåligt det där var! Det här är jättekul tycker jag. Så att vara domaren liksom. Åh oh, jäklar. Vilken lukt, eller hur? Ja, det är bara smaka. Ja men för fan vad äckligt. Ja det här var alltså hands down. Jävla vilken vidrig. Först tyckte ni det var jättegott. Det luktar ju gott. Det luktar såhär blommigt typ. Eller såhär, förlåt Fanta, men jag ska aldrig köpa den här. Nej, den var jättehemskt. Tror ni att ni vet vad det är då? Ja, jag är nästan. Ja, 1, 2, 3. Grapefruit. Ja, okej. Alltså, det här är grapefruit. Ja, jag tror också det. Annars är det riktigt dålig läsk, alltså, herregud. Det här var kul. Det är typ svårare än vad man tror alltså. Ja gud ja. Jag gissar liksom lemon för 2 gånger sedan. Ja men vet du, när du sa lemon sen så helt plötsligt så började min smaka lemon också. En till Moa, en till Konrad. Oj. Den var jättegod. Va? Vad är det här? Den var asgod. 1, 2, 3. Twist. Cherry mix. Nej! Alltså jag gissar på den som var med blåbär och hallon. Jag tror att det är berry mix. Du kan ha rätt på det där. Korv. Ja, jag vet inte, jag är lite osäker men jag gissar på det. Moa, sluta! Fan att du är så bra på det här. Ja, men det vet du. Nej, men jag vet, men det känns som en legit gissning. Jag bara... Och så en till Konrad. Vadå? Där. Ew. Jävlar vad annorlunda. Jag tyckte inte den var så jättegod. Eller vänta nu, blir man mindfucked nu här? Ja, det vet. Jag tycker inte den var så god alltså. Nej, det tycker inte jag heller. Den var väldigt söt alltså. Och sen kommer den så äcklig Det är så här konstig eftersmak faktiskt.
Fanta. Alltså det här skulle lika väl kunna vara Fanta, alltså, vanlig Fanta. Jag känner också det, alltså, kan vara det, men också... Det är oftast den mest basic, vi kunde inte gissa Cola Zero sist, alltså. Det här är, det är också så här sjukt svårt. Jag testar och säger något namn. Ja, gör det. Okej, på tre då. 1, 2, 3 San Pellegrino. San Pellegrino, vad den heter. Ja, jag tror att vi kan godkänna den just nu. Jag vet vad du menar. Alltså det är ljudet, alltså wow. Jag skulle bara kunna sitta och lyssna på sånt där. Ja. Men är inte kissnödiga med den här? Nej, jag får såhär gåshud istället. Jag är inte kissnödig än. Oj. Men gud. Åh jäklar. Eller vad? Eww. Vad är det här? Det var jätteäckligt. Alltså det var fan. Alltså. Ingen av mig verkligen tycker att den här var god i alla fall. Det är så bra. Jag måste göra det ultimata testet. Vad är det? Slicka på det. Vadå, smakar det bättre när du gör så? Jag ska också. Nej, man får upp mer smak. Jag tror jag. Okej. Jag fick upp väldigt mycket. Nej. Mycket smak. Okej. Okay. Jag fick komplicerat kom den där. Är ni beredda? Ja. 1, 2, 3 Orangina. Så vi gissar samma igen. Du har så här kolsyrad apelsinjuice fast utspädd, så dålig apelsinjuice. Ja, så där riktigt. Typ kass. Om man går på så här hotellbuffé och så är det så här typ Willys apelsinjuice som de har bubblat i. Alltså så här, man blir bara missnöjd. Verkligen. Jag är så här billig typ. Det här vet jag redan vad det är. Ja, det känner man på. Jag behöver inte smaka. Jag ska inte smaka. Nej, men det måste du göra. Nej, jag kommer inte smaka. Jag är så bra på det här. Nej. Det måste smaka, man kan bli förvånad. Fan, jag är inte säker. Ta den här. Jag vill inte hålla i den. Jag blir bara nojig nu. Var är bordet? Du kommer att vara jättesäker innan du smakar. Ja, jag var jättesäker. Ska inte smaka. Jag är inte alls säker nu, men jag kommer att hålla mitt första och så bara för att köra det ut. Ha? 1, 2, 3 Exotic. Twist. Ja, precis, den där röda Fantan. Ja, det kan lika gärna vara exotik också. Den luktar exotik, men jag tycker den smakar lite annorlunda. Jag vet inte. Alltså, det här är din favorit, Moa. Om du har fel på det här, då kommer jag skratta åt dig. Bara så att du vet. Ja, exotik är min favorit. Ja. Oh. Okej. Konrad, kom igen här. Och så Moa. Nej! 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 Okej, nu får vi se. Nej! Den här luktar exakt som den förra, alltså. Men jag vill nog vara den och säger att jag kan min Fanta Exotic. 3, 2, 1 Ja, Fanta Exotic. Vi får väl se. Moa, jag blir arg på dig, okej? Okay? Till Konrad. Okej, vad är det här? Ja, nu är det en sån här igen. Det kan du tro att det kan vara så där att om man tänker för mycket så kan det göra det svårare för en. 1, 2, 3 Fanta. Single. Nej! Fucking gud, då kanske jag gurka alltså. Gurka. Fucking gurka. Moa, hej. Va? Ja, men inte igen. Alltså, det här var ju svårt. De smakar ju typ likadant nästan. Eller jag känner ju skillnad, men jag vet inte vilken som är vilken. Är det här den riktiga Fantan? Vad skulle ni säga skillnaden är då? Det här var ju fylligare. Ja, det här är mycket fylligare. Eller det här var så här växer lite i munnen. Alltså det är inte äckligt, men det blir så här. Men faktiskt, på något jävla sätt så bara växer. På tre då? Ja. Okej, 1, 2, 3 Singo. Vilka jag har tagit och inte tagit. Jag måste ju också hålla koll. Nej, vad var det som åkte? Åh nej, jag väljer lite så det är lugnt. Nej, det är mina skor. Nej. Men gud vad svårt det var att gissa de vanliga Fantorna mot varandra. Ja, alltså, men det var ju det jag sa. De som har apelsinsmak, det är så svårt att se vilka som är vilka. Eller känna vilka som är vilka. Finns det fler kvar? Jag behöver inte gissa på den här. Håll den här. Annars kommer jag gissa något annat så. Ja. Nu. Nej, men det där är ingen fusk nu. Ja, men... Nu håller ni till jag ska ta de här. Ah! Ja, jag vet vad det är. Men vi kör på tre. Ja. 1, 2, 3 Citron! Citron. Citron, alltså, är ni säkra på det här? Alltså ja. Om jag har fel på det här, då kommer jag äta upp min mössa.
Min tunga skrynklades nästan för att det var så surt. Imorgon så ska jag och Conrad göra en collab tillsammans med Moa Murders där vi ska testa olika drickor. Och nu när jag var i affären och hittade alla de här kolla massa burkar, Fantor, så hittade jag också en Bloody Mary mix som inte alls har med Fanta att göra. Jag tyckte att det kan vara kul att typ så här pranka dem när de sitter där med ögonbindel. Det är typ så här tomatjuice, så här chili eller någonting och selleri och grejer i den. Så att den är jättekonstig, inte alls vad de förväntar sig, så det ska bli skitkul. Det är en dricka som han har glömt. Ja, men då tar vi den. Okej. Okay. Oh, var är glaset? Ah, jävlar! Det här är, ja. Det här är någonting konstigt. Den smak. Gud vad äckligt. det var starkt. Var det starkt? Okej, men ni måste gissa vad det här är. Det är på en burk och det är något man dricker. Alltså det här var typ det vidrigaste. Jag har ingen aning. Det ska vara väldigt nyttigt. Okay. Jo, det kan jag känna på smaken. jag tror jag vet vad det är. Eller inte vet vad det är, men jag har en gissning. Okay. Fan, jag trodde det här var tabasco, men det kan jag inte. Ja, jag trodde... Va? Det smakar som det var. Nej, det är en drickare. Okej. 1, 2, 3. Tomatjuice. med peppar eller någonting. Ja, det smakar krossade tomater. Det var inte riktigt rätt, eller det var bara delvis rätt skulle jag säga. Ni kan få ta av er ögonbinden och kolla på vad det här är. Bloody Mary mix, det är tomatjuice. Jaha, Bloody Mary. Varför fick vi ingen alkohol? Ja, det är hur? Var det alla shots liksom? Det här är bara man gillar smaken. Var det någonting som slog er? Ja, det var äckligt. Ja, det var jätte... Jag fick kvällningar. Jag höll på att spotta ut det på lamporna. Det här, vill ni veta vem vinnaren är? Ja, det ser ut som att vi har haft värsta festen. Ja, jag faktiskt. Bara säga det. Alltså, det eller är vi har värsta läskkalaset här helt enkelt. Verkligen. Kan jag få en drumroll? Nej. Moa! Yes! I knew it! In your face! Konrad, du hade bara 4 rätt. Av 11? Ja, vi hade bara 4 rätt. Alltså jag kan tänka mig att jag har haft fel på orange. Jag måste smaka på den här nu, alltså det här. Ja, du hade fel på, du trodde bland annat att Icas Fanta var riktiga Fantan. Jaha! Och den ni båda inte gillade, det var den här. Var den här som var så äcklig? Det var den som ni tyckte båda var så äcklig, det var den exklusiva. Som var jätteäcklig. Den här var fan, du, den här var vidrig. Den var ingen god. Var det kul att det här var alltså inte så lätt. Nej, det är svårt. Alltså, och jag vinner ju aldrig. Men alltså, någon gång måste jag ju få vinna min egen challenge. Vilken är vinnaren? Ni får säga varsin vinnare av mig. Ja, men jag måste nog säga Exotic alltså. Ja, jag säger nog Icas egna Fanta. Den är så god. Så det här har vi vinnaren alltså. Exotic och Icas egna apelsin. Och den vidrigaste var den här. Ja, den var ju lite så här instickare i slutet. Jag kunde inte fanns. Och så får ni inte glömma att kolla in videon vi gjorde på Moas kanal. Precis. Vi har gjort en jätterolig kolla med Moa. Där vi testar vegansk godis. Yes. Vi länkar den här nere. Och någon jo, det är här uppe. Är det där uppe? Ja, man glömmer alltid bort alltså. Men hoppas att ni tyckte om den här videon i alla fall. Så ge oss en tumme upp. Skriv jättegärna en kommentar om ni har förslag på fler roliga liksom, challenges och grejer vi kan göra. Vad ska man mer göra? Spela! Ja! Oj! Yes. Oj, jag tänkte prenumerera! Och prenumerera också! Likea, dela, kommentera, prenumerera! Och så syns vi snart igen allihopa. Ja, det gör vi. Ni får se det bra. Bye bye! Jag höll på att spy. Ah, alltså, jag tänkte göra så här.